Idag har Kristdemokraternas valberedning haft sitt slutsammanträde. Och valberedningen har då beslutat att föreslå Göran Hägglund som ordförande, Maria Larsson som vice ordförande och David Lega som andre vice ordförande. Vi tror att det är ett lag som kan föra Kristdemokraterna till ett bra valresultat 2014. Vi tror att det är ett team som kan entusiasmera, engagera, komplettera varandra och också få med sig Kristdemokraterna i hela landet, vilket är oerhört viktigt. Partistyrelsen, vilka föreslår ni där? Jag vill börja med att säga att den tidigare valberedningen där inte jag deltog innan förra rikstinget i juni så gjorde man ju många förändringar och skapade ett oerhört starkt lag, vilket också fick total uppslutning av rikstinget, vilket är ovanligt. Så vi har inte gjort så många förändringar. Eftersom David Lega var vald till 2013 så har vi där på ett fyllnadsval föreslagit en mycket intressant och spännande person, Lennart Koskinen, som har otroliga erfarenheter. Inte bara av sin värdegrundsfrågor, han har ju varit biskop tidigare, utan också internationella frågor, mänskliga rättigheter, det som ligger Kristdemokraterna så varmt om hjärtat. Och sedan är det ett nytt namn till och det är en ersättarplats. Och det är Zacharias Winberg från Leksand. En ung, driftig kille som var en av de kommunerna i Leksand som gick framåt i förra valet. Och det ska bli också ett berikande av partistyrelsen. I övrigt så föreslår vi omval. För vi tror att det här laget nu som vi har lagt, det är olika kön naturligtvis, kvinnor och män. Det är olika åldrar, olika geografisk spridning, olika kompetensområden, allt ifrån näringsliv till kommuner och landsting. Och vi har försökt att se en helhet som i möjligaste mån ska spegla Sverige. För det är ju det vi kristdemokrater vill. Vi vill vara representanter för hela landet och för olika människor. Så man ska känna sig hemma hos Kristdemokraterna. Dialogen med distriktsordförande inte minst. Hur har det påverkat det beslut ni nu har fattat? Man kan ju säga så här att distrikten har enligt både våra stadgar och också för oss i valberedningen varit en stark faktor. Och vi har ju lyssnat in distriktsordförande extra det här året. För vi tycker att det är bra att vi kan ha en öppnare process. Och där kände vi när vi både pratar om den process vi arbetar efter och även den tyngd i nomineringen som fanns för Göran Hägglund att vi fick bra respons. Sen är det ju samtidigt så att det är ju vitalt i ett parti att det finns fler kandidater, så det är inget som valberedningen har sett negativt på. Men vi har alltså fastnat för att vi tror att det är det här laget som kan föra Kristdemokraterna framåt på det bästa sättet idag. Vad händer nu innan rikstinget? Nu händer det så att vårt förslag kommer att gå ut till samtliga rikstingsdelegater. Och enligt stadgarna ska det vara dem tillhanda per post senast 4 veckor innan rikstinget. Och sen är det ju rikstinget som beslutar. Och då förutsätter jag att när rikstinget har fattat sitt beslut i majoritet, då ska vi alla arbeta för partiets bästa som goda demokrater. Det är alltid majoriteten som vinner och så ska det vara i en demokrati.